Då ska vi se. Välkomna ska ni vara till Försvarsmaktens digitala lägesuppdatering. Idag har vi med oss både svensk och utländsk media. Och det innebär att vi kommer att inleda den här presskonferensen på svenska och därefter svara på frågor från svensk media. Och sen går vi över på den engelska delen och då kommer vi också svara på frågor på engelska. Vi har både en svensk och en utländsk publik med oss will start Vi börjar på svenska och fortsätter på engelska. Separata intervjuer kommer att göras efteråt. Med det så lämnar jag över ordet till insatschef Mikael Claesson. Varsågod. Tack så mycket och god eftermiddag. Det är nu snart tre månader sedan, sedan Ryssland Nio invaderade Ukraina. Den ryska offensiven, framförallt i östra Ukraina, fortsätter utan några tecken på att gå mot något slut. Den senaste månaden så har inte vi inte kunnat notera några avgörande förändringar i frontlinjen till det som räknas till östra och södra Ukraina. Men kriget innebär fortsatt stor förödelse och ett stort lidande och som vi ser i media, inte minst för civila i Ukraina. De ryska förlusterna av personal och materiell fortsätter och de ukrainska styrkorna har genomfört flera motanfall som inneburit att de kunnat ta tillbaka delar av de områden som togs av Ryssland under krigets inledande skeden. Striderna kring stålverket Azovstal i Mariupol tycks ha upphört och vi bedömer att Ryssland under kommande veckor kan ha möjlighet att förstärka delar av fronten i östra Ukraina med förband som tidigare varit bundna i, just det, i och kring stålverket. Men det är tveksamt om det här kommer att ha någon avgörande betydelse. Ryska marina enheter i Svarta havet utgör trots sänkningen av flaggskeppet Moskva fortsatt ett hot mot de regeringskontrollerade delarna av södra Ukraina och förhindrar civil och militär sjöfart och handelssjöfart till och från Ukrainas hamnar. Det finns fortsatt tecken på att det ryska försvaret har begränsningar vad det gäller bland annat logistik och moral. Ominriktningen av den ryska krigföringen till i huvudsak östra och sydöstra Ukraina ger bättre möjligheter för Ryssland att logistiskt försörja sina trupper men vi har som sagt ännu inte kunnat se någon markant förändring i fråga om förmåga. Slutsatserna vi kan dra så här långt är att Ryssland fortsatt lider förluster har svårt att bygga momentum samtidigt som den ukrainska försvarsviljan den är tydlig. Och Det innebär sammantaget att kriget är som vi har sagt tidigare, långt ifrån över Konflikten kommer troligen fortsätta en längre tid även om den nuvarande intensiteten på krigshandlingarna bedöms komma att minska. Stödet från väst, med bland annat vapen och övrig materiell är avgörande för att Ukraina ska kunna erbjuda fortsatt motstånd och stödet kommer att behöva pågå så länge som kriget pågår. Det militära läget i eh, svenskt närområde följer för närvarande normala säsongsvariationer där vi förväntar oss en något ökad rysk aktivitet i etablerade övningsområden under våren eh, men också försommaren. Med anledning av att vi även ser en ökad västerländsk militär närvaro i bland annat Östersjön så kommer intresset från rysk sida att följa de västerländska plattformarna och övningsverksamheten fortsatt att vara stor vi bedömer att risken för ett väpnat angrepp mot Sverige fortsatt är låg men ingenting kan uteslutas i nuläget. Och mot bakgrund av att Ryssland så tydligt sänkt tröskeln för att använda militärt våld för sina politiska syften så är vi beredda på en rad olika händelseutvecklingar. Vi fortsätter att mycket noga följa all verksamhet i vårt närområde och vi upprätthåller precis som tidigare, en god lägesbild över kapacitet och verksamhet som kan påverka oss Samarbetet med våra grannländer samt eh, USA, Storbritannien, Tyskland och Frankrike är stabilt och det är också omfattande. Och det här ger sammantaget ytterligare ingångsvärden till vår samlade och gemensamma lägesbild. Ryssland har, trots de militära begränsningarna med anledning av kriget i Ukraina fortsatt förmåga att både påverka och förstöra, varför vaksamhet är nödvändig eh, med målet att förneka de tillfällen att agera mot Sverige och våra eh, partners och allierade. Det gäller för oss alla, källkritik, vaksamhet det är fortsatt av största vikt som vi har talat om flera gånger. Sen mitten av april, allt eftersom NATO-debatten i Sverige och Finland har vuxit så har Ryssland trappat upp sin retorik med både varningar och hot om konsekvenser. Sedan Ryssland insåg att Sverige och Finland övervägde att ansöka om medlemskap så har det funnits eh, vad vi bedömer som ett förhöjt hot för ryska försök att påverka Sveriges beslutsfattande. Det finns fortsatt en risk för att Ryssland kommer att försöka påverka Sverige och eller Nato-länder och vi är naturligtvis vaksamma på en sådan möjlig utveckling. Vad gäller just hotbilden mot Sverige så har Ryssland kapacitet att till exempel markera med framförallt flyg och fartyg över Östersjön och naturligtvis också i Nordsjön. De har även möjlighet att använda både sin cyberförmåga och andra subversiva medel för att försöka påverka oss. En fortsatt hård retorik och verbala hot är också exempel på reaktioner som vi kan förväntas. oss. Det är en kortsiktig risk för att på sikt kunna uppnå en mer sammanhållen och långsiktig säkerhet. Försvarsmakten har sedan 1996 deltagit i internationella krishanteringsoperationer med militära förband tillsammans med Nato. Vi är uppskattade för våra bidrag, för vår förmåga och vår professionalitet. Vi har inom ramen för våra dryga 25 år som nära partner till Nato genomfört övningar och som sagt deltagit i operationer och därmed skapat en hög grad av trovärdighet i NATO-ländernas ögon. Vi kommer inte att stå med mössan i hand, utan vi kommer med någonting att någonting erbjuda genom att bland annat tillsammans med Finland kunna ta ett väsentligt ansvar för säkerheten i vår del av världen. Något som vi bedömer kommer att minska risken för ett väpnat angrepp mot vårt land och våra grannländer. Vi anser från Försvarsmaktens sida att ansökan om medlemskap i Nato är en korrekt säkerhetspolitisk bedömning och ett korrekt ställningstagande. Det här ger ökade möjligheter att långsiktigt bygga europeisk och transatlantisk säkerhet. Sverige har nu fattat sitt beslut och flera NATO-länder har också uttalat en vilja att stödja Sverige med säkerhetsåtgärder också under själva ratificeringsprocessen. ÖB, jag själv och flera av mina kollegor i Försvarsmakten inte minst armé-, marin och flygvapencheferna har under processen haft många samtal med internationella kollegor som på olika sätt efterhört vår syn på läget och om hur och på vilket sätt man kan bistå oss. Vi välkomnar sådant stöd, även om jag tycker det är viktigt att påpeka att försvaret av Sverige kommer oavsett ett NATO-medlemskap alltid i grunden vara ett ansvar för Sverige, Försvarsmakten och naturligtvis hela det svenska totalförsvaret. Försvarsmakten har redan idag uppdraget att försvara Sverige och svenska intressen och att inom ramen för det kunna ge och ta emot militärt stöd. Ett NATO-medlemskap tillför dock möjligheten att strukturerat kunna förbereda och planera med andra till stöd för gemensam säkerhet, något som vi alltså bedömer väsentligt höjer tröskeln för den som överväger att nyttja militärt våld mot oss. Tack för att ni har lyssnat och jag är nu beredd på att svara på eventuella frågor, och då inledningsvis på svenska. Tack! Tack så mycket för det, Mikael. Då ska vi se om vi har eh, någon med oss. Då eh, släpper vi in Daniel Ingmo från Expressen. Varsågod. om eh, ni har sett påverkans operationer från Ryssland efter Sveriges deklaration att man vill gå med i Nato? Eh, det är ju alltid svårt med det vi kallar attribuering och kunna dra raka linjer men vi går ju inte att undvika den retorik som, eh, som vi har kunnat följa under processen och, och naturligtvis också efter eh, ställningstagandet. Så att, att det, det finns en, ett högt tonläge. Det finns upprepade varningar och vad som på olika sätt också kan uppfattas trilla över gränsen till rena hot. Och sen vad uttryck som militärtekniska åtgärder, vedergällning och, och förstärka flanker och gränser egentligen betyder. Ja, det är sånt vi får fortsätta analysera tillsammans med våra partners. Men har ni sett några cyberattacker eller några som helst incidenter? Jag kan inte gå in på vilka cyberaktiviteter som är möjliga att attribuera så att säga, till en speciell aktör. Det är en, en hög aktivitet generellt sett men, men jag vill inte gå in och peka på särskilda händelser som är attribuerbara direkt till den här situationen och direkt till Ryssland. Hur ser beredskapsläget ut? Ja, jag tänkte också bara fråga, att, har ni höjt beredskapen nu? Hur, hur arbetar ni med, med det här? Jag vill nog använda uttrycket att vi anpassar beredskapen. När man talar om höjd beredskap så, så handlar det i grunden om politiska beslut och där är vi inte, utan det vi gör ständigt i vår organisation utifrån den lägesbild som vi bygger och vidmakthåller över tid så anpassar vi beredskapen med luftstridskrafter marinstridskrafter och markstridskrafter och naturligtvis också i cyberdomänen. Så att vi, vi flexar upp och ner beroende på hur vi upplever läget. Och som sagt, Lägesbilden är god och vi bygger den förstås själva men också förstärkt tillsammans med våra partners. Tack så mycket för det, Daniel Ingemo, Expressen. Och om det inte är några fler svenska journalister som har några frågor så tänker jag att vi går vidare till den engelska. We will now continue in English. Uh, and Chief of Joint Operations, uh, Mikael Claesson, will start by making a statement. We will then answer questions from our foreign audience. Uh, thank you very much, and good afternoon, everybody. Um, I would like to state the following: um, the military situation in the vicinity of Sweden follows a pattern that is normal for the season we do expect somewhat increased russian activities uh, in some of the established exercise areas and during the spring and early summer. on account of the increased western military presence in the baltic sea area, uh, among other places as well, uh, the russian interest in monitoring western platforms and exercise activities is expected to be high. we still assess the risk of an armed attack on sweden as being low. However, it cannot be entirely ruled out at present. Since Russia so clearly has lowered the threshold for use of violence for political purposes, we are prepared. And we are prepared for a number of different scenarios. We continue to closely monitor all activities in our vicinity and we maintain a good situational awareness of the capacity and the activities that may affect us. Cooperation with our neighbors um, as well as with uh, the United States, uh, the United Kingdom, Germany, and France is stable and comprehensive and also provides us with uh, additional information on a basis uh, as a basis for our collective situational awareness. Despite being tied up in the war in Ukraine, Russia has a continued capability to influence, provoke, and act with remaining units. It is important to be vigilant. And to deny them any opportunity for actions against Sweden or our allies. This applies uh, to all of us, and being cautious and critical towards information um, and news is of uh, utmost importance in a sound and uh, clear way. Since mid April, and with the growing debate on NATO membership in Sweden and Finland, Russia has boosted its rhetorics. Uh, with threats and warnings of consequences. Since Russia realized that Sweden and Finland were considering NATO membership, there has been an elevated threat of Russian attempts to interfere with Swedish decision making. There is a continued risk that Russia will try to affect Sweden and NATO member states, uh, and we are obviously vigilant against such a scenario. As regards uh, the threat against Sweden, Russia has the capacity to send. Political signals by means of aircrafts and ship, uh, ships uh, in the Baltic Sea as well uh, as in the North Sea. They are also able to use both their cyber capability and other subversive means to try to affect us. A continued harsh rhetoric and verbal threats are examples of reactions that we have uh, seen and can continuously expect. This is a short term risk that we are taking. However, in order to achieve long term security. Since 1996, the Swedish Armed Forces has participated in international crisis management operations together with, UNI, uh, with NATO. Uh, we have been much appreciated, I would say, uh, for our contributions, our capabilities, and our professionalism. Having been a close partner to NATO for more than 25 years, we have conducted exercises and participated in operations, as I mentioned, thus creating a high degree of credibility in the eyes of NATO member states. We will clearly demonstrate our capability to contribute by assuming considerable responsibility together with Finland for security in our part of the world, something that we judge as important to reduce. Uh, the risk of an armed attack against our country and also our neighboring countries. Applying for NATO membership uh, is, uh, by the armed forces, deemed as a uh, uh, sound decision that enables uh, us to build a long term European and transatlantic security bond. Sweden has now made a decision, and uh, several NATO member states have expressed the will to, to support Sweden with uh, uh, securing measures. And uh, reassurance measures uh, also during the ratification process. The Supreme Commander and uh, myself, as well as several of my colleagues in the Swedish Armed Forces, uh, not the least the Army, Navy, and Air Force Chiefs, have had many talks with international colleagues uh, on how we, uh, we view um, the current situation and uh, on uh, possible ways to assist us. We highly appreciate the support, even though it is important to stress that the defense of Sweden uh, will, with or without NATO, remain a core responsibility for Sweden, the Swedish Armed Forces, and the Swedish Total Defense. The Swedish Armed Forces already has the responsibility to defend Sweden and Swedish interests, and within the scope of this defense, where we are able to provide and accept military support as well. And NATO membership will provide us with the ability to make plans and preparations together with others in support of joint security. This is assessed to considerably raise the threshold for anyone who is considering to use military force against us. Thank you for listening. I'm ready to take your questions. We are now ready to answer uh, questions. All right. Um, Love, okay, Louver uh, Bloomberg. Go ahead. Yeah, yeah, yeah. I'll, I'll ask in English because since we're writing English anyway. So, uh, how are you prepared for the Russians actually stationing nuclear missiles in Kaliningrad? So, so actually putting nuclear warheads there. It was a little bit difficult to, uh, to hear. You're, you're very low. Um, uh, the, I'll try to. Uh, if you could repeat the question, please. Yes. Um, how are you prepared for the Russians actually stationing nuclear missiles in in Kaliningrad? Oh, <clears throat> um, as I as I said in in my statement, um, um, we have um, good situational awareness. Uh, uh, what is um, uh, let's say moving uh, within the Russian armed forces and how they are preparing uh, for different um, possibilities and, and uh, using different capabilities. And that is the, the foundation on which we make decisions on how to adapt our readiness. Um, and for obvious reasons, I will not go into detail on how we perceive certain capabilities and, and what we could do against it. Um, but we are monitoring the situation closely and uh, have uh, uh, a good situational awareness. thank you. okay. Um, if there isn't any more uh, questions, we thank you so much for uh, being here with us today. Uh, okay. so we have another question. Uh, richard nordgren uh, from finland, please. Go ahead! Hör ni mig nu? Jag... Väldigt bra. Okej, okay, bra. Jag, jag ber om ursäkt, jag missade det där att det var bara en svensk som skulle ställa frågan så jag tänkte att jag ställer den nu på svenska här också. Men hur, vad är det för NATO, uh, uh, vad heter det, uh, uh, nu tappade jag Vad är det för Nato-ingrepp NATO eller, eller närhet som ni, kommer, som ni förväntar er att kommer att finnas i Östersjön? Det är ju en närhet som bygger på i huvudsak redan planerad övningsverksamhet. Att sen Nato inom ramen för de Aktiviteter som man själv planerar och genomför med koppling till, till den gruppen medlemsländer som, som ligger i och runt Östersjön. Eh, till exempel med sjöstyrkor eller för den delen med eh, flygstyrkor. Det, det talar sitt eget tydliga språk. Men i huvudsak så är det då alltså övningsverksamhet eh, där vi också tittar på möjligheten att, att komplettera eh, olika moment och, och komplettera så att säga, olika former av samarbeten. Efter att, att Sverige och Finland beslöt att äh, lämna in sin NATO-ansökan har ni utökat äh, samarbete ytterligare med Finland nu när det finns vissa, om ja, inte hotbilder så åtminstone ett, ett, ett hot, en hotfull retorik? Ja, som du väl känner till så har vi ju ett, ett väldigt nära samarbete på alla ledningsnivåer eh, och en, ett, ett dagligt utbyte av information. Och Det gör ju också att vi informerar varandra och koordinerar våra aktiviteter på ett sätt så att, att vi bidrar till, till ömsesidigt förstärkande åtgärder. Eh, och därmed inte sagt att vi intensifierar ytterligare utan vi, vi befinner oss redan i ett högt eh, samarbetsläge då kopplat till både övningsverksamhet men också eh, i att upprätthålla lägesbild och en, en, en säker miljö så så då i, i våra, och kring våra, våra länder. Så att Det är väl där jag kan landa just nu, att, att det fungerar utmärkt som tidigare och, och vi håller en hög nivå. Och Det är klart att vi är mer uppmärksamma och vaksamma i det här läget. Det, det är fullt klart. Okay. Tack så mycket. Det that ends our vår digitala presskonferens för idag. Tack så mycket för att ni tittade. Ha en bra dag. Thank you.